Halloj! Nu är det dags att avsluta min giveaway. Först tänkte jag bara... Au. Jag har ont. Jag slog i en klätterställning. Jag slog i en klätterställning, om ni vill veta. Men nu ska vi avsluta min giveaway och vi börjar nu. Jag kommer dra ut först 7 stycken. Sen kommer jag dra ut 5 var det. Sen kommer jag dra ut 2. Så. Vi kör. Den första som går vidare är... Josse Nosad eller något sånt där. Ursäkta min handstil, men grattis, du är vidare. Det står inte still. Så. Ni kommer bara se min mun. Skitsamma. Andra som går vidare är Wendy. Och henne känner jag så. Alltså, förlåt att det står så fult, men ja. Sen tredje som går vidare är Mandia. Fjärde som går vidare. Anissa 0303. Om det är viktigt. 1, 2, 3. Fjärde som går vidare. Johanna med 4N. Om det inte var 4N och jag räknar fel så är i alla fall den enda Johanna. Så du vet nog vem du är. 1, 2, 3, 4, 5. Sjätte. Anissa 0303. Min syster. Okej. Nu är det sista som går vidare. Och det är... Långlapp. Emilia Pettersson. Så grattis till er som gick vidare. Och... Ja. Ni som inte gick vidare, syn, ni får väl nästa gång. Det var bara 2 lappar kvar, men ja. Nu ska vi dra ut 5 stycken. Så, nu ska jag låta ut 5 stycken. Och sen låta ut 2 och sen ja. Den första som går vidare är... Mandia. Andra som går vidare är Anissa 0303. Tredje Jose Nosad. Vänta. En lapp ramlade ner på golvet. Fjärde som går vidare är Johanna 4N. Och femte som går vidare är Emilia Pettersson. Så tyvärr till er som inte gick vidare, Wendis, förlåt. Känner henne. Sen har Nissa 0303, men du har ju en tillåt, så du är ändå vidare. Så. Gärna mig, jag kommer dra ut 3 och sen 2 och sen 1. Så. Första av de 3. Nissa 0303.
Sen Mandia. Jag måste göra det lite fortare. Och oj, den var lite uppvecklad, men det såg jag faktiskt inte, jag lovar. Johanna, mitt 4-1. Ni som gick vidare var Emilia Pettersson. Förlåt. Och Jossen Schaub, förlåt. Nu kommer jag dra ut 2 och sen 1. Så, den första av de 2 är Johanna. Mandia! Så, Anissa 0303, tyvärr. Så, nu är det den. Nu kommer jag låta ut vinnaren. Så, håll ögonen öppna. Jag vill inte att ni ska tro att jag fuskar eller något, för det gör jag inte. Så, vinnaren av min giveaway är Johanna med 4-1. Så tyvärr med Mandia, du vann inte, men du var nära. Men Johanna, när du ser det här så kan du skriva din kik här nere. Och så kikar jag dig, så får vi komma på någon bra lösning till att ge. Så, Johanna, jag vet inte om du är utomlands eller något. Men om det tar typ mer än en vecka eller något, då, alltså för dig att skriva din kik här nere. Du får en vecka på dig. Kanske lite till. Så, om det tar mer än en vecka, då kommer jag låta ut en ny vinnare. Så jag hoppas att du ser det här fort. Och förlåt att det lät så mycket, för att mina grannar jobbar. Ja, men hejdå. Hoppas ni blev glada. Och tyvärr till er som inte vann. Men, och så går nu.